Tinnerholm och Malmö att han står i vägen för den bollen. Jotun till Svanberg. Svanberg in i straffområdet. Svanberg skjuter i mål! Jag vet inte vad decibelmätaren säger, Jon. Men jag vet vad den här killen säger. Jag är tonåring och jag har vunnit ett derby med Malmö FF och jag har gjort mitt första allsvenska mål 2016. Står som rubrik. Jotun som vinner bollen. Oj, där kommer den lilla tunneln. Passningen, djupledslöpningen som vi har pratat om med Svanberg. Helt självklar i avslutet. Bara viker runt Bystrovski. Hoppsan Bojanic, där gick det undan. Det är ett oerhört inhopp av unge Mattias Svanberg. Ja. Det sa du redan när du var på plan ett par minuter. Fick en del rejäla kyssar som många har gett sig för. Nej, inte den här killen. Jag stöd på körde och vill sammanfatta halvleken så är han kanske Malmös bästa spelare i den andra halvleken. Tänk Malmö, trots de här skadebekymren, går på 6 poäng mot Elfsborg. Sent mål, Rakip 2-0 trots de enorma skadeproblem under derbymatchen. Imponera.